I dagens Sommar i Swebbtv får vi möta bibellärare och författare Lars Enarsson. Sedan många år är han bosatt med sin familj i Jerusalem men är djupt engagerad i utvecklingen i Sverige. Han varnar för globalismen och menar att nationen är en biblisk princip. Lars Enarsson har medverkat i flera program här på Swebbtv, bland annat i lördagsintervju 47 och 34 om klimatets och vänsterns intåg i kyrkan. Välkommen gröna, granna, sköna, sanna sommar. Du kom så lagom, det har varit Hemma, Kära Swebbtv-lyssnare. Jag vill börja med att önska er alla en riktigt glad och skön sommar. Vilken fantastisk gåva från vår skapare och herre till alla svenskar och övriga nordbor som de vackra och ljusa sommarmånaderna är. Vi behöver tacka honom för den. Jag heter alltså Lars Enarsson och ska prata den kommande dryga timmen här lite grann om vår värld idag utifrån min horisont. Jag är uppväxt i Sverige, men har sedan 1992 bott utomlands med min familj. Först under fem år i USA och därefter i Israel sedan 1997. Där jag jobbar internationellt som författare och bibellärare. Jag följer dock fortfarande utvecklingen i Sverige och besöker ofta hemlandet som talare i olika sammanhang. Jag har också haft förmånen att i ett antal år nu få medverka i flera intervjuer och program på Sveb TV. Vi lever idag i en snabbt förändrad värld präglad av lögner, fake news och desinformation. Inte bara i media utan även från myndighetshåll och det är skrämmande. Vi har sett det i flera år nu, med alla lögnerna som spritts ut om migrationen, covid-19 och vaccinerna och kanske framför allt angående ett påstått klimathot. Jag vill också lägga till alla lögner som förmedlas idag inom utbildningsväsendet i ämnen som kritisk rasteori, intersektionalitet och könsteorier av olika slag, med mera. Och utvecklingen går väldigt snabbt. Sverige är idag väldigt långt från det land som jag och min familj lämnade 1992. Redan när vi första gången kom tillbaka till Sverige på besök 1996 märkte vi direkt vid det av planet en markant förändring i atmosfären. Året innan hade två dramatiska förändringar ägt rum. Sverige hade dels valt att ge upp sin suveränitet och självständighet genom att gå med i EU. Ett gigantiskt steg i riktning mot globalistmaffians utopiska Och För det andra så hade också den så kallade partnerskapslagen trätt i kraft som förändrade den tusenåriga traditionella familjesituationen i samhället till att även omfatta samkönade äktenskap. Vi ska komma ihåg att enbart drygt ett decennium tidigare så betraktades homosexualitet som en sjukdom i Sverige inom Socialstyrelsen. Idag har ju detta förändrats så dramatiskt att det som tidigare ansågs vara en sjukdom istället ses som ett föredömligt ideal. Sveriges flagga kan man idag göra i stort sett vad man vill med, men ve den som vågar skända prideflaggan. Den måste vaja över alla institutioner i samhället åtminstone en gång om året. Ingen har nog avslöjat och kartlagt bakgrunden till den här utvecklingen mer träffsäkert än den flerfaldige New York-bestsellerförfattaren Jonathan Kahn i boken The Return of the Gods. På svenska Mörkrets makter uppenbaras, utgiven på Semnos förlag. Jag rekommenderar denna bok varmt och anser den vara obligatorisk läsning för alla som är intresserade av utvecklingen i dagens Sverige. Skaffa den och läs den om du inte redan har gjort det. Ingenting är nytt under solen. Profeten Jesaja beskrev väldigt träffande redan för 2700 år sedan just det vi bevittnar idag. Jag citerar. Rättvisan trängs tillbaka. Rättfärdigheten står långt borta. Ja, sanningen vacklar på torget. Det som är rätt kan inte komma fram. Sanningen har försvunnit och den som vänder sig från det onda blir plundrad. Torget var ju på den tiden den, eh, var den tidens media, kan man säga, där man kunde få information om vad som händer. Jesaja utropade också väldigt träffande angående den förvirring vi ser idag. Ve dem som kallar det onda gott och det goda ont som gör mörker till ljus och ljus till mörker som gör bittert till sött och sött till bittert. Jesaja 5, vers 20. Det pågår en enorm strid om sanningen idag. I en tid då mainstream-media och även myndigheter alltmer styrs av makthungriga internationella penningintressen så har seriös alternativ media som webb en stor uppgift. Det betyder inte att allt i alternativ media är sant och att allt inom mainstream-media är falskt, naturligtvis. Men olika röster behöver höras och allt behöver prövas. Lögnen har inte mer makt än att den som är ärlig och uppriktig har möjlighet att kunna avslöja den och komma fram till vad som är sant om man verkligen vill. Det är upp till var och en att söka tills man finner. Här kommer nu en liten en låt av den kristne rockartisten Ulf Kristiansson. Pappa, vem har gjort? Pappa, vem har gjort alla hemska och och som slår ner Pappa, vem har gjort barnen som sälter? Mammorna som gråter och farfar som är sjuk Pappa, vem har gjort människor som skriker? Människor som sjukar Jag nämnde att min fru och jag upplevde en sådan markant skillnad i Sverige redan när vi kom tillbaka från USA efter fyra år 1996. Sverige hade blivit kallare och hårdare. Det kändes i atmosfären. Nästa överraskning kom 2002, eller 2002 då vi återvände på besök efter fem år i Israel. Vi körde en dag genom en liten landsortstad i Mellansverige för att äta lunch och chockerades av alla matställen med bakgrund i Mellanöstern. Kebab, falafel och shawarma fanns överallt. Det här var något nytt. När jag beställde min måltid av en man med klar utländsk brytning kunde jag inte låta bli att fråga honom vilket land han kom ifrån. Syrien, blev svaret. Observera att det här var alltså ett decennium innan inbördeskriget i Syrien bröt ut 2011. Jag förklarar för honom att jag inte varit i Sverige på några år och var förvånad över att se alla matställen med rätter från Mellanöstern. Jaha, svarade han. Var har du bott någonstans då? För att undvika onödig konfrontation under lunchen så hoppar jag över det där med Israel och svarade i USA. Hans svar gjorde mig mycket förundrad. Det blir snart likadant där, sa han och vände sig om för att göra i ordning min beställning. Hur kan en invandrare från Syrien i en liten landsortsstad i Mellansverige uttala sig så säkert och att samma sak som hänt i Sverige genom en massinvandring från Mellanöstern kommer också att äga rum i USA? Tänkte jag. tänkte vad är det som pågår egentligen genom all denna invandring av muslimer med en helt annan kultur till kristna länder? Det måste uppenbarligen ligga en agenda bakom det här. Ja, enligt en ny prognos så är Sverige nu på god väg att med mycket bred marginal bli Europas mest muslimska land om nuvarande utveckling fortsätter som den gjort under de senaste åren det är en oerhört allvarlig utveckling. Sverige har, som vi alla vet, varit ett land som präglats starkt av den kristna tron. Jag tror det var Jimmy Åkesson som sa vid ett tillfälle att försöka ta bort det kristna inflytandet från svensk kultur är som att försöka ta bort äggen ur en sockerkaksmet. Idag är dock Sverige tyvärr inte enbart ett djupt avkristnat land utan på väg att också bli ett land dominerat av en helt ny religion med en helt annan kultur och med anspråk på en totalitär kontroll över hela samhället. Även om kristendomen idag i stort sett har tappat inflytandet över det svenska samhället så tror jag ändå att de flesta svenskar även idag känner till det bibliska begreppet Antikrist. Vem har inte åtminstone någon gång hört talas om antikrist tal 666 i Uppenbarelseboken? Bibeln har mycket att säga om Antikrist, den ogudaktige ledare som under en kort period, enligt Bibeln kommer att upprätta ett totalitärt herravälde över hela jorden strax innan Jesus kommer tillbaka och förintar honom. Han kommer att vara en falsk fredsförste en diabolisk kopia av den rätte Messias och den sanna fredsförsten Jesus från Nazaret. Bibeln säger att Antikrist, som går under flera olika namn i bibeln kommer att tillskansa sig makten med hjälp av lögn och bedrägeri. Profeten Daniel beskriver antikrist agerande i en syn. Han slog ner sanningen till jorden och hade framgång i vad han företog sig. Daniel kapitel 8, vers 12. Daniel fortsätter sedan. Han ska bli stor i kraft, men inte genom egen styrka. Han ska åstadkomma så stort fördärv att man måste förundra sig och han ska lyckas i allt han gör. Han ska fördärva mäktiga män och även det heliga folket. Genom sin klokhet ska han lyckas väl med sitt svek. Han ska anse sig själv överlägsen och han ska fördärva många mitt i deras trygghet. Daniel, kapitel 8, vers 24–25. Paulus kallar Antikrist för den laglöse. Det är han som förhäver sig över allt som kallas Gud eller heligt. Han beskriver hur Antikrist kommer att ta makten genom lögn och bedrägeri. Jag citerar. Den laglöses ankomst är ett verk av Satan och sker med stor kraft, med lögnens alla tecken och under och med all slags orättfärdighet som bedrar den som går förlorade eftersom det inte tog emot sanningen och älskade den så att de kunde bli frälsta. Därför sände Gud en kraftig villfarelse över dem så att de tror på lögnen och bli dömda, alla dessa som inte har trott på sanningen utan njutit av orättfärdigheten. Det här står i Andra Thessalonikerbrevet kapitel 2, vers 9-12. Alla som inte älskar sanningen alltså kommer till slut att bli så bedragna av Antikrist att de kommer att tro på sådant som är lögn. Aposteln Johannes kallar helt enkelt Antikrist för lögnaren. Och I Uppenbarelseboken kallas Antikrist för Vilddjuret. Vilddjuret kommer att få makten med hjälp av lögnens fader, Djävulen. Det står om honom, den store draken, den gamle ormen som kallas Djävul och Satan, han som bedrar hela världen. gav vilddjuret sin makt och sin tron och stor myndighet. Hela jorden förundrade sig över vilddjuret och följde efter det, och man tillbad draken därför att han hade gett sin makt åt vilddjuret, och man tillbad också vilddjuret och sa, vem är som vilddjuret och vem kan strida mot det? Uppenbarelseboken 12, 9 och kapitel 13, 2-4. Det finns och har genom hela kyrkans historia funnits ett oändligt antal förslag och spekulationer om vem detta vilddjur, denna Antikrist, som Bibeln talar så mycket om, kan vara. Luther och alla de andra reformatorerna ansåg att påven, han som säger sig vara Kristi ställföreträdare på jorden och därmed på ett sätt tagit Kristi plats, är Antikrist. Idag är det dock allt fler bibeltolkare runt om i världen som tror att antikrist är kopplad till islam och att det antikristliga världsherraväldet handlar om ett kommande muslimskt kalifat över hela jorden. Jag håller inte det alls för otroligt att det är så. Många av profetierna i Bibeln om antikrists kommande diktatur stämmer väldigt väl in på islam. Och det här är därför någonting som vi måste se upp med ordentligt innan det är för sent. Jesus Kristus är dock den som har blivit given den yttersta makten över både himmel och jord och som kommer att besegra Antikrist när han återvänder för att upprätta sitt himmelska rike på jorden. Paulus skriver om detta. Redan är ju laglöshetens hemlighet verksam och sedan ska den laglöse öppet träda fram. Men honom kommer Herren Jesus att döda med sin muns anda och förgöra när han visar sig vid sin ankomst. Andra Thessalonikerbrevet 2, vers 7–8. Nu ska vi lyssna på en av mina verkliga favoritsånger. Is he worthy? Utav Andrew Peterson. Den berättar om vår värld idag men också om det är hopp som finns i Messias. Jag hoppas du kan uppfatta texten, den är fantastisk. Här kommer Andrew Peterson, Is he worthy? Do you feel the world is broken? We do, do you feel the shadows deepen? Av alla de olika frågor som berörs idag i media, som migrationen covid-19-vaccinerna och det påstådda klimathotet med mera så känner jag inte till någon fråga som är så påverkad av direkta lögner desinformation och fake news som konflikten i Mellanöstern. Konflikten mellan just islam och Israel. Under sin presidentvalskampanj 2011 så sa den republikanske kandidaten Newt Gingrich så här i en tv-intervju. ”Kom ihåg att det aldrig har funnits en palestinsk stat. Det var en del av det Ottomanska riket. Jag tror att vi har ett påhittat palestinskt folk som i själva verket är araber och som historiskt varit en del av det arabiska samhället och det hade en chans att bo på många andra ställen, men av en rad olika politiska orsaker så har vi underhållit detta krig mot Israel som pågått sedan 1940-talet och det är tragiskt. Gingrichs politiskt inkorrekta uttalanden resulterade naturligtvis i en omedelbar reaktion med rasande fördömande. men han vägrade att ta tillbaka sina uttalanden. I en senare debatt så förtydligade han sig. Han sa, ”Är det jag sa faktiskt sant?” Ja, det är dags att någon har mod att stå upp och säga ”Nu får det vara slut på lögnerna om Mellanöstern”. Till saken hör Adnut Gingers, till skillnad från många andra politiker, idag är en mycket kunnig historiker. I en annan tv-intervju förklarade han att ordet palestinier inte blivit ett vanligt begrepp förrän efter 1977. Han fortsatte. Det här är ett propagandakrig där vi vägrar att engagera oss och vi vägrar att säga sanningen när den andra sidan ljuger. Hillary Clinton kommenterade kort Gingrichs uttalanden. ”These statements are not helpful” De här uttalandena hjälper oss inte. Med andra ord, det Gingrich säger är visserligen sant, men det är inte sanningen som kan vara vägledande för oss i den här konflikten. Med andra ord. Jag trodde till exempel personligen efter Hamas fruktansvärda massaker den 7 oktober förra året, att detta ändå kunde ha det goda med sig att Hamas nu äntligen visat sitt rätta ansikte för hela världen och att alla kan förstå vad Israel har att strida mot och ställa sig på deras sida mot den muslimska terrorns framfart. Men ack hur fel jag hade. Det rakt motsatta har istället hänt. Senast häromdagen så hörde jag att det imbecilla, ursäkta uttrycket här, ledamöterna i det rödgröna styret i Göteborgs kommun nu att alla muslimerna i staden att man beslutat att förbjuda all import av varor från Israel till Göteborg. Vilken dårskap och total brist på ett sunt moraliskt omdöme. Vi måste ha klart för oss att Hamas terror inte handlar om en nationell frihetskamp för palestinierna i Gaza. Hamas bryr sig absolut noll om sin egen civilbefolkning. Tvärtom. De har istället järntvättat det med att sträva efter att död för Allah ska vara deras högsta mål i livet. Kan något bli mer perverst än det? Hamas terror handlar istället om en fanatisk religiös kamp just för ett muslimskt kalifat över hela världen. I sin grundstadga har de det här ett som ett klart uttalat program på, i grundstadgan, alltså, om ett folkmord på alla judar som deras första mål. Jag ska citera här från artikel 17 i Hamas grundstadga. Citat. ”Domedagen kommer inte förrän muslimerna bekämpar judarna och dödar dem, till dess att judarna gömmer sig bakom stenar och träd, vilka kommer att ropa O, muslim! O, Abdullah! Det är en jude bakom mig, Kom och döda honom.” Slut citat. Men trots att Hamas alltså har ett uttalat folkmord på alla judar i världen på sitt program och dessutom demonstrerade ett tydligt exempel på detta inför hela världen den 7 oktober förra året, så är det idag inte Hamas som anklagas för folkmord i demonstrationer över hela världen, utan Israel. Israel har ju även dragits inför denna internationella domstolen i Haag anklagade för folkmord. Flera av världens främsta militära experter både i USA och i Storbritannien har bekräftat att det inte finns någon armé i historien som gjort lika mycket som vad Israels armé har gjort och gör för att skydda civilbefolkningen i en stridszon som han har gjort i Gaza. Men det hjälper ingenting. Det hjälper inte heller att antalet civila dödsoffer per stridande är mindre i Gaza än i något annat liknande krig. Anklagelserna mot Israel för folkmord i Gaza fortsätter lika mycket för det. Jag har aldrig bevittnat så mycket lögn och bedrägeri i något annat sammanhang som i detta krig och jag skulle kunna ge exempel i timmar på det här. Tala om att rättvisan vänds upp och ner. Sanningen vacklar på torget. Vi känner visserligen igen eh, redan liknande fenomen i Sverige där muslimska våldtäktsmän ofta går fria men stackars oskyldiga svenska flickor förvägras rättvisa. Men när det gäller Israel så sker det här på en så mycket större, eh, i en så mycket större skala. Efter Hamas grymma krigsförbrytelse den 7 oktober så har rasistiskt influerade hatbrott mot judar ökat med hundratals procent, i vissa fall till och med tusentals procent, över hela världen. Det är offren istället för förövarna som anklagas. Och Det här har hela tiden varit Hamas främsta mål, inte att skydda sin egen befolkning i Gaza. Redan på 1980-talet så drog det Muslimska brödraskapet, som ju eh, grundade Hamas, upp exakt den här strategin för att kunna mörda så många judar som möjligt, inte bara i Israel, utan över världen. Vi ska ha klart för oss att det finns en mycket nära koppling mellan Hamas och nazismen. Hitlers Mein Kampf, till exempel, finns överallt på arabiska bland araberna i Gaza. Och Hamas grundare hade ett nära samarbete med nazisterna. Hamas har tillämpat nazisternas propagandaminister Josef Goebbels läror med kusligt stor framgång. Nazisten, eh, propagandaminister Josef Goebbels, han eh, har gjort följande citat. ”Anklaga din motståndare för samma sak som du själv gör. Om lögnen är tillräckligt stor och upprepas tillräckligt ofta så kommer de flesta att acceptera den som sanning.” Och Det här har ju visat sig eh, verkligen när det gäller Gaza. Här ska jag nu spela en sång eh, med, både på engelska, arabiska och hebreiska. Sången skrevs först av arabiskan Karin Basili, Översattes sedan till hebreiska av en man som heter Yair Levy. Därefter kom den också på engelska. Eh, här sjungen av lovsångaren Jean Fucht. Yair Levi förresten har en väldigt intressant historia bakom sig. Han var en av de israeliska elitsoldaterna som nästan miste livet på det turkiska Mavi Marmara-fartyget i samband med Ship to Gaza 2010. Han har på senare år sadlat om som en mycket uppskattad sångare och musiker både i Israel och internationellt. Så här kommer nu eh, alltså både Jean Fucht och Karin Basili och Jair Levi på engelska, arabiska och hebreiska, God of Israel. Give thanks to the Lord

eftersom judarna tagit deras land ifrån dem. Över hela världen skanderar man idag på gatorna From the river to the sea. Palestine will be free. Alltså, från floden till havet så ska Palestina befrias. Enligt undersökningar som gjorts på universiteten i USA så vet många av dem som skriker det här inte ens vilken flod eller vilket hav det handlar om. Men det spelar mindre roll för dessa aktivister. Det liksom bara känns rätt och så skriker man ändå. Det rimmar ju också, så då måste det väl vara sant, eller? Det är ungefär på den kunskapsnivån som den här aktivismen ligger idag vid många universitet och läroanstalter och det är skrämmande. Enligt FN-stadgar så är det ursprungsbefolkningen inom ett geografiskt område som också har rätten till det området eller det landet. Så vilka är då ursprungsbefolkningen inom området mellan the River and the Sea? Araberna eller judarna? Ja, det är ju en väldigt intressant fråga. Även om somliga araber bott i området i flera hundra år ända sedan islams erövringar på 600-talet, så hörs det på själva namnet att araber härstammar ju från Arabien. Och Arabien ligger långt söder om just landet mellan the River and the Sea. Judarna däremot, som Hamas vill förinta, har ju fått sitt namn utifrån Judea, eller Judeen, ett mer än 2000 år gammalt namn just på det området mellan The River and the Sea. Judarna har i själva verket en över 3500 500 år sammanhängande nedtecknad historia i detta område långt innan islam fanns till och araber bosatte sig där. Det judiska folkets långa historia kan också bekräftas utifrån ett oräkneligt antal arkeologiska fynd från dessa 3000 år. Så för 2000 år sedan talade man till exempel inte arabiska mellan the river and the sea, man talade hebreiska. Och hebreiska texter förekommer på de här arkeologiska fynden ifrån tusentals år tillbaka och bevisar det judiska folkets urgamla historia i detta område. Eh, ja, det var araberna det, men palestinierna då, kanske du invänder? De utgör väl det ursprungliga folket i Palestina? Det enkla svaret är att Nut har rätt. Hela världen har blivit lurad. Palestinierna är en nyligen uppdiktad folkidentitet utan historiska rötter med just syftet att ta rätten till landet ifrån den rätta ursprungsbefolkningen. Under den välkända omröstningen i FNs generalförsamling i november 1947 så röstade man om att dela upp området i en judisk och en arabisk stat inte i en judisk och en palestinsk stat, eftersom en nationell palestinsk folkidentitet existerade inte 1947. Det är, precis som Gingrich säger, ett senare påhitt. Men låt oss inte bara förlita oss på Gingrichs uttalanden i denna viktiga sak, utan höra vad arabiska ledare själva har att säga om just det här. Jag tror du kommer att bli chockad över hur lurade vi har blivit över hela världen. Det första uttalandet som jag vill citera kommer från den dåvarande generalsekreteraren för The Arab Higher Committee, Ayni Abdulhadi. Abdul-Hadi. Han sa inför den brittiska pilkommissionen 1937 så här, citat. Det finns inget land som heter Palestina. Palestina är en term som sionisterna uppfann. Palestina är främmande för oss. Det var sionisterna som införde det begreppet. Slut citat. Och det är ganska avslöjande. Här kommer ett annat avslöjande uttalande, gjort 40 år senare, utav Suhair Hussein, den dåvarande chefen PLOs militära högkvarter. Han sa i en intervju i den holländska tidskriften Truve så här den 31 mars 1977. Jag citerar. ”Det palestinska folket existerar inte. Skapandet av en palestinsk stat är endast ett medel för att kunna fortsätta vår kamp mot staten Israel för vår arabiska enighet. Bara av politiska och taktiska skäl talar vi idag om existensen av ett palestinskt folk. Eftersom de arabiska nationella intressena kräver att vi har ett land för det palestinska folket, så att säga för att kunna motverka sionismen. Av taktiska skäl kan Jordanien, som är en suverän stat med definierade gränser inte göra anspråk på haifa och jaffa. Men som palestinier kan jag utan tvekan kräva både haifa, jaffa, bersheva och Jerusalem. Här är det verkligen klart varför den palestinska identiteten har uppstått. så att säga, Det är för att beröva det judiska folket deras urgamla hemland. Nästa uttalande kommer från Jordaniens tidigare kung Hussein, alltså fadern till den nuvarande kung Hussein, som sa så här vid Arabförbundets möte i Amman i november 1987. Citat. Uppkomsten av en palestinsk nationell stat uppstod som en motreaktion mot Israels påstående att Palestina är judiskt. Slut citat. Ett citat till, som gjordes så sent som 1994 av den tidigare israeliska arabiske Knesset-ledamoten Ashmi Bishara. Bishara lever idag i landsflykt, eftersökt i Israel för att ha spionerat för en fiendemakt. Så det är ingen Israelvän här nu som säger så här, citat. ”Jag tror att det finns ett arabiskt folk. Jag tror inte att det finns ett palestinskt folk. Jag tror att det är en kolonialistisk uppfinning. När fanns det några palestinier? Fram till det 19 århundradet var Palestina den södra delen av Storsyrien. Och så Slutligen har vi ett uttalande av själva fadern för den palestinska frihetsrörelsen, ärketerroristen Yasser Arafat själv. I hans auktoriserade biografi Arafat, terrorist eller fredsskapare, av Alan Hurt, så upprepas det här uttalandet ett dussintal gånger genom hela boken. Citat. ”Det palestinska folket har inte någon nationell identitet. Jag, Yasser Arafat, är förutbestämd av ödet att ge dem denna identitet genom konfrontation parentes, jihad, parentes med eller mot Israel." Slut, citat. Det intressanta är också att palestinier, ordet palestinier ursprungligen inte är ett arabiskt ord utan härstammar faktiskt från hebreiskan och betyder olaglig inkräktare. Invaderande fiender, eller rätt och slett invandrare. Ja, Det är vad palestinier betyder alltså ifrån början. Filisterna som palestinierna uppkallats efter, var just ett icke-semitiskt folk som invaderade kanans land från Kreta och var kända som hänsynslösa krigare. Hela det palestinska narrativet bygger, precis som nu sa från början till slut, på lögn. Jag citerar. Detta är ett propagandakrig där vi vägrar att engagera oss och vi vägrar att säga sanningen när den andra sidan ljuger. Slutsitat. Ena stunden så är palestinierna araber i nästa stund så är det antingen icke-semitiska jebuser eller också filister vilket som passar bäst för stunden, och som hävdar att de har bott i det här området i tusentals år före judarna kom dit. Men deras uppdiktade, hopsnickrade historia stämmer inte med fakta. Det koncept som Yasser Arafat framgångsrikt sålde till hela världen var denna. Ge Palestina till palestinierna. Vem kan argumentera med ett sådant självskrivet påstående? Det enda problemet är att innan 1948 så betydde det uttalandet i första hand Ge Palestina till judarna, för det var det som i första hand identifierade sig med det som västmakterna hade kallat för Palestina vid denna tid. När judarna sedan fick sin stat så gav de namnet Israel istället för Palestina, vilket ju ligger mer i linje med deras uråldriga arv. på sitt eget hemland. Araberna tog sedan så småningom över namnet Palestina gjorde det till sitt eget varumärke och sålde sedan framgångsrikt sin uppdiktade historia till en okunnig värld för att väcka deras sympati. Men det är en falsk sympati. Araberna har redan 22 nationer, varav en av dem redan är en palestinsk arabisk stat som heter Jordanien. Lyssna här. Ytterligare en palestinsk stat på bekostnad av den enda judiska staten i världen i deras urgamla hemland utgör i själva verket ett klart brott både mot grundläggande mänskliga rättigheter i FN-stadgan och i eh, brott mot internationell lagstiftning från tidigare ingångna avtal. Jag har eh, lagt ut det här tydligare i min bok som säljs på Swebbtv eh, som heter Sanningen om Palestina och som du kan beställa från TV. Men lögner har ingen framtid. De är byggda på kvicksan. Daniel Pipes har därför sagt citat. Det faktum att denna palestinska identitet har ett sådant sent och pragmatiskt ursprung tyder på att den kan så småningom upphöra kanske lika snabbt som den uppstod. Slut citat. Så vill du veta mer om det här med Palestina så hänvisar jag alltså till min bok Sanningen om Palestina som säljs genom Sweb TV. Jag har förresten efterlyst någon som är villig att ställa upp och debattera med mig på Sweb TV om detta med Israel och Palestina och kriget i Gaza. Ännu så länge så har vi inte lyckats hitta någon som är villig att ställa upp. Här kommer nu låt nummer fyra. Det är Nobelpristagaren Bob Dylans lite underfundiga kärlekssång till Israel, Neighborhood Bully. Bob Dylan vägrade förresten att komma till Stockholm för att ta emot sitt Nobelpris när det skulle delas ut. Var det kanske för att Sverige som första land i EU två år tidigare valt att erkänna den icke existerande staten Palestina? Det är mycket möjligt. Texten i den här låten är inte så lätt att uppfatta, så jag tar mig frihet att citera här de två första verserna. Well, the neighborhood bully, he's just one man. His enemies say he's on their land. They got him outnumbered about a million to one. He got no place to escape to, no place to run. He's the neighborhood bully. The neighborhood bully he just lives to survive. He's criticized and condemned for being alive. He's not supposed to fight back. He's supposed to have thick skin. He's supposed to lay down and die when his door is kicked in. He's the neighborhood bully. We can treff evening. av omvärldens syn på Israels krig i Gaza författat av Bob Dylan för 40 år sedan. Här kommer Neighborhood Bully av Bob Dylan. I slutet av maj i år arrangerade jag mitt under pågående krig i Gaza en åtta dagars Israelresa med deltagare från alla Nordens länder förutom Island, men inklusive både Åland och Färöarna. Vi var sammanlagt en full busslast på drygt 40 personer. Det var en helt fantastisk resa. Låt mig få ge några glimtar. Förutom högintressanta och spännande studiedagar på bibliska platser i Galileen och Jerusalem så besökte vi sedan under en av dagarna några av jordbrukssamhällena runt Gaza som drabbades av Hamas terroristinvasion den 7 oktober. De flesta av samhällena står idag fortfarande öde och nedbrända eftersom kriget ännu inte är över och beskjutningarna och attackerna från Gaza fortfarande pågår. Sammanlagt lever hundratusentals israeler i norr och i söder fortfarande som flyktingar i sitt eget land på grund av framförallt allt men också Hamas, beskjutningar. Hizbollah skjuter för närvarande upp mot 200 raketer om dagen in i Israel mot i första hand civila mål och det brinner idag överallt i norra Israel efter nedslagen av raketerna. På grund av värmen och den snustorra marken så sprider sig eldarna väldigt snabbt. Vi besökte också platsen för Nova-festivalen där över 360 ungdomar våldtogs, mördades och lämlästades den 7 oktober. 44 togs sedan också som gisslan in i Gaza. Hur många som skadades men överlevde massakern på Nova-festivalen finns det tyvärr inga uppgifter om. Men över 50 av de som överlevde och bevittnade blodbadet på sina vänner har efteråt begått självmord. Hamas terrorattack den 7 oktober var den värsta massakern på judar efter förintelsen under andra världskriget. Sammanlagt mördades 1200, huvudsakligen civila, och 250 togs som gisslan inklusive småbarn, ja, även spädbarn och åldringar, till och med överlevande från Förintelsen. 130 av dessa gisslan finns fortfarande kvar i fångenskap i Gaza. Idag när mer än nio månader har gått, så letar man faktiskt fortfarande efter offer från massakern. Man vet inte om de har omkommit eller om de är gisslan inne i Gaza. Många av dem som brändes av den brändes nämligen av Hamas-terroristerna, till oigenkännlighet, antingen levande eller också efter att de hade mördats. Ibland har man enbart hittat tänder kvar från offren som gjort att man kunnat identifiera dem. Onskan är faktiskt omöjlig att beskriva. Man skar till exempel av kvinnobröst från de våldtagna kvinnorna och slängde dem som bollar mellan varandra. Ibland stack de upp gevären i underlivet och sköt sönder kropparna efter de våldtagits. De tog 14-åringar till deras pelvis var söndertrasare. En baby stoppades in i ugnen på högsta värme medan mamman blev våldtagen så mycket värre barbariska saker än dessa begicks att det är svårt att ens föreställa sig sin vildaste fantasi. Den ondska som det stolt spelade in på sina bodycams och visade upp sedan i Gaza till jubel av Gazaborna. Vår reseguide, Ariel, kom från en av just de här kibbutzerna, jordbrukssamhällena runt Gaza, som invaderades den 7 oktober. Och han ledde försvaret av sin kibbutz med hjälp av några ungdomar och visade oss på plats hur hela händelseförloppet förlöpte. Vi besökte de sönderskjutna husen som nu börjat repareras. Ariel hade kommit hem från en resa i Latinamerika sent på kvällen den 6 oktober. Han vaknade tidigt på morgonen den 7 oktober av att raketlarmet gick, vilket inte är någon ovanlig företeelse i de här områdena efter Hamas tog makten i Gaza 2007. Men den här gången så var det annorlunda eftersom raketerna kom i ett sådant massivt antal. Han tog snabbt på sig kläderna, ringde chefen för vaktstyrkan utan att få något svar och beslöt sig därför att springa till kontoret för vaktstyrkan, motsvarande vårt hemvärn, kan man säga. Där fick han se honom sitta i tillstånd, vit i ansiktet och helt handlingsförlamad. Så nu fick han ta kommandot istället. Två Hamas-terrorister befann sig redan inne i kibutsen Ariel gav sig iväg för att jaga rätt på dem. Han lyckades övermanna den första inne i ett av grannhusen och skulle just avfyra sitt gevär när frun i huset tittade ut ur skyddsrummet. Han ville inte att hon skulle behöva bevittna blodsutgjutelsen, så han tog honom därför till fånga istället och fortsatte att jaga efter den andra terroristen. När han kom ut på gatan fick han sällskap av några ungdomar som nu hunnit bli mobiliserade. De fick då se ett dussental terrorister springa mot gränsstaketet för att ta sig in i kibbutzen. Han sa till ungdomarna att inte skjuta på terroristerna förrän de började klättra upp i stängslet och inte kunde skjuta tillbaka. Då öppnade del eld och sköt till dess att alla terrorister ramlade ner från staketet, men då kom nästa chock. Terroristerna började blodiga och skadade att klättra upp i staketet igen. Samma procedur upprepades igen, men den här gången blev terroristerna liggande kvar på marken. Efteråt fick de veta att terroristerna var drogade vilket gjorde att de automatiskt fortsatte att strida ända till läst för det Efter denna våg så fortsatte nya grupper av terrorister att komma i våg efter våg. För att göra en lång historia kort så pågick striderna sedan oavbrutet i 17 timmar just i den här kibotsen fram till midnatt. Medan på stridna pågick fick Ariel plötsligt se ett gäng unga flickor komma springande mot kibbutzen. Det var överlevande från Nova-festivalen som desperat sökte skydd. Innan de kunde komma in på så gömde de sig tillfälligt i en skyddskur utanför huvudingången. Terroristerna fick tyvärr syn på dem och slängde först in en granat innan de sedan gick in och sköt ihjäl dem och våldtog dem. Ja, de våldtog alltså även döda flickor. Trots detta så sprang Ariel medan striderna fortfarande pågick ut genom porten till kuren för att försäkra sig om att det inte någon av dem fortfarande var vid liv och kunde räddas. Tyvärr var alla redan döda. Det tog sammanlagt Israels militär tre dagar innan de hunnit få kontroll över läget som gjorde att folket inne i Ariels kibbutz kunde börja röra sig utomhus igen. Förutom de två första terroristerna lyckades inga fler komma in i vår guides kibbutz och ingen i kibbutzen miste faktiskt livet. Tyvärr kom de flesta kibbutzerna i området inte undan så bra. Det saknas ord att beskriva alla hemskheter som Hamas begick den 7 oktober. Israel har sammanställt en video på drygt 40 minuter med i första hand inspelningar från Hamas-terroristernas egna bodycams, alltså kameror. På grund av det obeskrivligt grymma innehållet är videon inte offentlig, men man har visat delar av den för journalister och politiker och ledare, där många, även annars härdade personer, inte orkat se igenom hela filmen. Jag har personligen valt att inte se den, även om jag haft tillfälle att kunna göra det. Jag tror inte jag skulle klara av den. Israels militär var totalt oförberedd den 7 oktober. Däremot finns det massor av exempel på enorma hjälpinsatser från privata personers frivilliga insatser som räddade livet på tusentals den här dagen. Det berättas bland annat om några kvinnliga soldater som fick tag på en stridsvagn och räddade en utav kibbutzuna. Här kommer nu Barry McQuire's klassiker från 1965, Eve of Destruction. The eastern world, it is exploding Violence flaring, bullets loading You're old enough to kill, but not for voting You don't believe in war And Frågan som automatiskt uppstår utifrån den här attacken den 7 oktober och Hamas invasion i Israel är hur kunde det här hända? Israel är ju känt för en armé med av högsta klass och en världsberömd underrättelsetjänst. Hur kunde man vara så totalt oförberedd på detta sätt utav en terroristorganisation? Visst måste väl Israel veta att om vad Hamas höll på med? Och varför gjorde man i så fall ändå ingenting, eller inte mer, åtminstone för att förhindra den? Frågorna är många och jag kommer inte att ta så mycket tid av det här programmet för att besvara dem så väldigt ingående eftersom det egentligen ligger lite utanför mitt ämne för detta sommartal. Men något behöver ändå sägas om det här. Israel lovade faktiskt omedelbart efter den 7 oktober att man kommer att göra en grundlig undersökning för att besvara alla frågorna och en första presentation av det man kommit fram till kommer faktiskt att rägga rum just den här veckan när jag spelar in detta program. Jag har alltså inte tillgång till den informationen när jag talar in det här. Så mycket står i alla fall klart att Israel kände väl till de förberedelser som Hamas höll på med innan den 7 oktober. Men av olika orsaker så valde den högsta ledningen inom militären att ignorera eller bortförklara det som pågick. Man planerade dock ett extra inkallat sammanträde om situationen på förmiddagen senare den 7 oktober, men då var det redan för sent. Hamas slog till redan tidigt på morgonen. Det finns en viss parallell till det här i det som skedde i samband med oktoberkriget 1973. Då valde också Israel att ignorera den information som fanns om krigsförberedelse från Egypten och Syrien. Och så kom anfallet just på den heligaste dagen på året för alla judar, försoningsdagen, då man fastar. Israel hade inte mobiliserat militären och var helt oförberett. Man menade att araberna inte skulle försöka anfalla Israel igen efter det förkrossande nederlaget 1967, bara sex år tidigare alltså. Men den självsäkerheten höll på att kosta den israeliska staten livet. Men man lyckades så småningom slå tillbaka anfallet. Exakt 50 år senare händer alltså exakt samma sak igen. Man ignorerade Hamas krigsförberedelse och resonerade att Hamas inte skulle våga sig på att anfalla Israel, trots att man förberedde sig för det. Istället så var man mycket mer koncentrerad på det större hotet från norr, genom Hizbollah. I själva verket så tolkade militärledningen Tel Aviv det första rapporten om Hamas som attack som att det handlade om en avledningsmanöver för att för att förvirra och försvaga Israels krigsberedskap i norr. Till saken hör också att Israel var allvarligt försvagat och distraherat av inre motsättningar just den 7 oktober, vilket gjorde att det tog all uppmärksamhet på det som pågick inuti landet. Kraftiga vänsterdemonstrationer mot den nya högerreligiösa regeringen pågick hela tiden och det blev allt mer våldsamma med dagar av generalstrejk som lamslog hela landet. och Till och med militären drogs in i protesterna mot regeringen, framförallt inom flygvapnet, där stridspiloterna till slut utlyste en strejk och vägrade lyda order. En av generalerna i flygvapnet har nu medgett att denna vägran bland vissa flygreservister att delta i övningar i protest mot regeringen försvagade flygvapnets beredskap inför händelserna den 7 oktober. Netanyahu varnade upprepade gånger att militärens agerande utsatte Israel för ett ökat militärt hot. Men inte ens han såg att det skulle komma från Gaza. Hamas hade under de senaste två åren lyckats invagga Israel i föreställningen om att man var mer intresserad av att bygga upp Gaza än att gå i krig mot Israel. Netanyahu hade därför gått med på att låta Qatar pumpa in miljarder i Gaza i tron att pengarna gick till civila ändamål. Hamas använde istället pengarna till att bygga upp sin terroristarmé med en stridskapacitet som chockade Israel den 7 oktober. Pengarna gick också till ett enormt underjordiskt tunnelsystem större än New Yorks hela tunnelbana. Det är viktigt att känna till att Israel uppstod 1948 som en ateistisk, socialistisk stat. Under de dryga 75 år som gått sedan dess så har landet till skillnad från västvärlden, blivit mer och mer konservativt och religiöst. Det socialdemokratiska partiet, som enväldigt styrde Israel under de första tre decennierna, utgör idag enbart en tynande liten spillra. Enligt den senaste valprognosen kommer man inte ens att klara sig över valspärren. Man har därför nyligen under en nyvald partiledare valt att slå sig samman med kommunistpartiet för att överhuvudtaget kunna överleva. Bitterheten mot Netanyahu, som idag styrt Israel till och med längre än David Ben-Gurion, är kolossal. Det finns framförallt tre områden där vänstern klamrat sig fast för att kunna påverka utvecklingen, trots att de idag är en minoritet. Domstolsväsendet, Media och militären. Alla höga generaler är vänsterpersoner i Israel. Det går inte att göra en karriär inom militärväsendet i Israel idag utan att ha de rätta vänsteråsikterna. Det har nu visat sig till exempel att chefen för de militära underrättelsetjänsterna ägnade sig månaderna före den 7 oktober åt att skriva på en bok om klimathotet. Det här förklarar åtminstone delvis hur attacken den 7 oktober kunde äga rum som den gjorde. En del har gått så långt att det menar att den vänsterdominerade militärledningen till och med tillät Hamas den 7 oktober för att kunna störta Netanyahu genom att han skulle få skulden. Jag tror personligen att detta är att gå för långt. Den största naturliga orsaken till att det kunde hända var förmodligen samma som vid oktoberkriget 1973. En högmodig självsäkerhet som ledde till en underskattning av fienden. Högmod går alltid förefall. Utifrån min kristna tro på Gud så är jag övertygad om att han faktiskt tillät det som skedde. Dels för att ena folket och förhindra ett begynnande inbördeskrig i Israel. Men också för att få folket att börja vända sig till honom. Gud har kallat Israel att vara ett speciellt folk inför honom. Och båda dessa saker, det vill säga att man blivit enad som en nation och att man också börjat söka Gud på ett helt nytt sätt har också skett på mycket markant sätt i Israel efter den 7 oktober. Sekulära och religiösa soldater strider nu vid sida vid sida i endräkt för Israels överlevnad, och det vänder sig allt mer till Gud. En soldat berättade för oss att 90 procent av soldaterna i hans förbann börjar nu varje morgon med att be till Gud. Före den 7 oktober så var det enbart 10 procent, alltså 90 procent, som inte gjorde det. Med döden i vitögat så är det svårt att vara ateist. Själva höjdpunkten och det främsta syftet med vår isarresa nu i maj var faktiskt att delta i festligheterna kring firandet av Israels befrielse av Jerusalem i sexdagarskriget 1967. De flesta har säkert sett den klassiska bilden någon gång av de tre fallskärmsjägarna som står i förundran framför västra muren vid Tempelberget, det judiska folkets allra heligaste plats just i det historiska ögonblicket då det befriades den 5 juni 1967. En plats som judar över hela världen längtat efter och bett för varje dag i nära 2000 år, men inte haft full frihet att besöka innan 1967. Jerusalems förenande och befrielse 1967 firas varje år på den så kallade Jerusalemdagen med en flaggmarsch och dans från västra Jerusalem, alltså den nyare västra delen av Jerusalem, fram till Västra muren i Gamla stan. I år var marschen, trots det pågående kriget i Gaza och i norra Israel, faktiskt större än någonsin tidigare. Hundratusentals, mestadels ungdomar, deltog i marschen omgivna av ett hav av blåvita Israelflaggor så långt ögat kunde se. Den enorma glädjen och den virvlande dansen till hänryckande musik med högsta tempora volym, som på en rockkonsert, går inte att beskriva i ord. Samtidigt kunde inte kontrasten med en traditionell rockkonsert varit större. Här syntes inte en enda ölburk, det förekom inga svordomar och det fanns inte en tillstymmelse till sexuell omoral. Tvärtom, sångtexterna var i huvudsak hämtade ur bibeln och alla pojkar och flickor dansade var för sig. Men glädjen var obeskrivlig. Paulus skriver i Romarbrevet Gläder er, ni hedningar, tillsammans med hans folk. Och Det var vad vi gjorde av hela vårt hjärta när vi deltog i den här flaggmarschen. Därför att Jerusalems framtid är allas vår framtid. Och Det finns en underbar framtid för världen utan krig och våld utifrån just Jerusalems upprättelse. Som jag sa så var de flesta deltagarna i flaggmarschen på Jerusalemdagen ungdomar. Utvecklingen i Israel går nämligen åt precis motsatt håll jämfört med övriga världen, framförallt i väst, där religionen trängs undan mer och mer, speciellt bland de yngre. I Israel blir ungdomarna istället mer och mer religiösa, speciellt i Jerusalem och bland bosättarna i Judéen och Samarien. Allt fler går till synagogan och ber, på, speciellt på sabbaten. Många ungdomar går igenom en religiös utbildning under ett år kopplad till hård fysisk träning innan man vid 18 års ålder får sin inkallelseorder till den obligatoriska militärtjänsten. För att återgå igen till vår Israelresa och firandet av Jerusalemdagen så bestod ju vår resegrupp inte av mer än drygt 40 personer. Men vi viftade alla med våra nordiska flaggor i det stora folkhavet, vilket väckte en enorm uppmärksamhet överallt. Varifrån kommer ni? Sverige. Från Sverige? Wow! Gud välsigna Sverige, blev svaret medan ni såg på oss med stora ögon fulla av både förundran, beundran och tacksamhet. Israel är så totalt övergivet av hela världen idag, precis som Bob Dylan beskriver i sången Neighborhood Bully, så uppskattningen bland israelerna för vårt deltagande i flaggmarschen på Jerusalemdagen var som sagt enorm. Vi kommer definitivt att göra om det här igen nästa år på Jerusalemdagen. Jag var nyligen hos en ögonspecialist i Jerusalem för att undersöka min syn. En välutbildad medelålders man som inte hör till det, den kännsamma sorten. Vi pratar lite grann om situationen i Israel och Gaza. Han berättade att han för en tid sedan varit på en konsert med en välkänd världsartist som besökte Israel. Under konserten så överraskades han av att han plötsligt började gråta. Det gick då upp för honom hur oerhört djupt känslan av att som Israel vara övergiven av hela världen låg begravd inom honom. Det finns så djupt i hela vår folksjäl, sa han, att ingen förstår oss. Det judiska folket har efter två tusen år äntligen kommit tillbaka till sitt ursprungsliga hemland och sitt älskade Jerusalem där det uppstod som folk och hör hemma. Men precis som man varit främlingar i alla länder man kommit till är man nu både utstötta och ovälkomna som medlemmar i världssamfundet. Gud kommer en dag att vända detta till något gott för Israel. Jesaja profeterade om detta, jag citerar. Bugande ska dina förtryckare söner komma till dig. Det som föraktade dig ska alla falla ner för dina fötter, och de ska kalla dig Herrens stad, Israels heliges Sion. Istället för att du var övergiven och hatad så att ingen ville ta vägen genom dig ska jag göra dig till härlighet för evigt, till en fröjd från släkte till släkte. Jesaja 60, vers 14–15. Här kommer nu ett litet smakprov här på musiken under flaggmarschen. Oj, vad det dansades till den här musiken. Texten är hämtad från psalm 133 i Saltaren. Här kommer ett kort smakprov. Den 29 december förra året så lämnade Sydafrika in en anmälan till den internationella domstolen i Haag, ICJ, där man anklagar Israel för folkmord under kriget i Gaza. Man kan inte bortse ifrån att ICJ är en politiskt motiverad domstol. I det aktuella fallet så kommer till exempel chefen för domstolen från Libanon, som ju ligger i krig med Israel. Domstolen ansåg i sitt första uttalande att det fanns skäl att undersöka saken närmare, men godkände inte Sydafrikas krav att Israel omedelbart avslutar kriget i Gaza. Det kan ta flera år innan någon dom kommer att falla. Då kommer kriget förhoppningsvis att vara över, vilket gör att hela processen är ganska meningslös. ICJ har heller inga befogenheter för att kunna bestraffa Israel för vad de gör. Den gamla rättsprincipen Innocent until proven guiltig, alltså oskyldig innan man bevisats vara skyldig, gäller väldigt sällan i praktiken i media eller i allmänhetens ögon. Vilket uppmuntrar Israels fiender att anklaga Israel för folkmord eftersom domstolen i Haag inte valde att lägga ner målet. Det räcker med att i tid och otid ständigt upprepa att Israel anklagas för folkmord inför den internationella domstolen i Haag för att Israel i allmänhetens ögon ska betraktas som skyldig till folkmord. Anklagelsen för folkmord i Gaza är barock med tanke på de expertuttalande som finns att Israel gör mer än någon annan armé i världen för att skydda civilbefolkningen i Gaza i kriget mot Hamas. De lagar som finns idag angående folkmord är också enligt många utdaterade eftersom de stiftades utifrån förhållanden som inte går att jämföra med dagens krig mot en terroristorganisation, vilket inte fanns när lagarna om folkmord stiftades efter andra världskriget. Den internationella domstolen i Haag utgör FNs högsta juridiska organ. Den sammanträder i det anrika Fredspalatset i Haag och behandlar två typer av mål. Dels rättsliga tvister mellan stater som hänskjutits till den av dessa stater. I folkmordsanklagelsen mot Israel så företräder Sydafrika den icke existerande staten Palestina, vilket är en ganska märklig konstruktion i det här målet. Den andra typen av mål som domstolen behandlar är förfrågningar om rådgivande yttranden i juridiska frågor som hänskjutits till den utav FN och dess olika organ. Den 30 december 2022 så bad FNs säkerhetsråd den internationella domstolen i Haag ge ett yttrande angående Israels rätt till Bibens Jerusalem, Judeen och Samarien. De områden vilka i media går under namnet Västbanken. Ett namn som Jordanien hittade på efter det olagligt annekterat dessa områden efter 1949. Den politiskt antiisraeliskt färgade domstolen i Haag förväntas vara klar med detta yttrande redan denna sommar och den förväntas inte vara positiv för Israel. Den 3–4 juli i år var jag inbjuden att tala vid en internationell kristen konferens i världsforumet i Haag, alldeles intill Fredspalatset, det var cirka 800 deltagare från drygt 40 nationer från alla fem världsdelar som var samlade på konferensen. Syften med konferensen var att utifrån den förmedla en kunngörelse till den internationella domstolen, undertecknad av alla deltagarna, om vad Bibeln har att säga i denna fråga. Staden Haag som utgör värd för Fredspalatset och den Internationella domstolen, kallas för Fredens och Rättvisans stad. Konferensen slog bland annat fast att enbart fred och rättvisa räcker inte som grundfundament. Enligt Bibeln måste sanningen komma först för att det ska kunna finnas en stabil grund att bygga på. Därefter kommer rättvisa och så slutligen fred. Alltså sanning, rättvisa och fred, i den ordningen. Det är som ett bord med tre ben. Om ett ben saknas kan bordet inte stå. Om det inte finns någon sanning kommer det heller inte att finnas någon rättvisa eller någon fred. Under invigningsceremonin av Fredspalatset i Haag den 28 augusti 1913 så sa filantropen Andrew Carnegie, som hade bekostat byggnadsverket till en kostnad motsvarande i dagens penningvärde drygt en halv miljard kronor, att slutet på alla krig kommer att komma, och det kommer snart, lika säkert som dag följer på natt. Mindre än ett år senare så bröt istället det första världskriget ut. Det är Jerusalem som är kallad att vara fredens start. Jesaja profeterade om det här. Det är ord, och jag vill säga, delar av den här profetian i Jesaja, den står ju idag utanför FN-skrapan i New York, vid ett monument. För det är det här som hela världen önskar att få se. Jag citerar från Jesaja de ord som Jesaja Amos son skådade angående Juda och Jerusalem. Det ska ske den yttersta tiden att det berg där Herrens hus är ska stå fast grundat och vara högst bland bergen, upphöjt över höjderna, och alla hedna folk ska strömma dit. Ja, många folk ska gå iväg och säga ”Kom, låt oss gå upp till Herrens berg, till Jakobs Guds hus, för han ska undervisa oss om sina vägar, så att vi kan vandra på hans stigar. Till undervisning ska gå ut från Sion och Herrens ord från Jerusalem, och han ska döma mellan hedna folken och skipa rätt åt många folk. Då ska de smida sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte mer lyfta svärd mot varandra och inte mer träna sig för krig. Ja, det är just de här sista två meningarna som står skrivna på monument utanför FNs högkvarter i New York. Men fred för världen kommer till slut inte att komma vare sig från Fredspalatset i Haag eller FN-högkvarteret i New York utan från Tempelberget i Jerusalem dit alla folk kommer att söka sig för att lära sig att vandra på Guds vägar och utifrån Messias undervisning och ledning. Bara han som var villig att offra sitt eget liv i fullkomlig lydnad för Gud för världens frälsning är också värd att leda den. Här kommer nu den näst sista låten här för dagen och det är eh, Seth Olofsson som spelar saxofon den välkända bönen Fader. Som avslutning på mitt sommartal så vill jag säga att jag är pessimistiskt optimistisk inför framtiden angående Sverige. Jag ska förklara. Å ena sidan så har Sverige sedan en lång tid tillbaka gjort ett mycket medvetet val att avpolitera Gud från allt inflytande i vårt samhälle. Religionen ska vara en privatsak, men ska inte ha någon påverkan på samhället. Det har både socialister och liberalister slagit fast i årtionden. Tio Guds bud som rättesnöre för samhället är för länge sedan borttaget från Sveriges lagstiftning. Vi har knutit näven åt Gud och sagt vi människor vet vad bättre än du vad som är bäst för oss. Lämna oss i fred. Den andra salmen i Salteren beskriver detta antikristliga uppror mot Gud och hans ord så här. Varför rasar hedna folken? Varför tänker folken fåfängliga tankar? Jordens kungar reser sig och förstarna rådslår med varandra mot Herren och hans morde. det vill säga Messias. Citat. Låt oss slita sönder deras band och kasta av oss repen. Ja, det är vad vi har gjort i Sverige under lång tid. Och som man bäddar får man ligga, heter det ju. Den närmaste framtiden ser inte ljus ut för Sverige. Nedbrytningen av samhället som vi nu bevittnat kommer att fortsätta ända till dess att det sker en omvändelse tillbaka till Gud och hans ord genom någon ledare som kan erkänna att vi har handlat fel i Sverige som lämnat Gud ryggen, och att vi ber honom om förlåtelse. Kan det här ske? Ja, jag tror det är möjligt om vi ödmjukar oss och ber Gud om hjälp. Jag hörde nyligen en intervju med presidenten i El Salvador, Naib Bukele, gjord av Tucker Carlson. När det gäller Tucker Carlson, förresten, så har jag slutat annars att lyssna till honom efter hans klavertramp med att eh, intervjua helt okritiskt en antisemitisk eh, präst i Betlehem för eh, några månader sedan. Men hur som helst, eh, han intervjuar nyligen El Salvadors president och eh, därför att eh, Bukele hade omvalts i februari i år med 85 procent av rösterna i valet eftersom han under tre år lyckats förvandla El Salvador från världens mest kriminella och farliga land, låter det här bekant när det gäller Sverige, till det tryggaste landet i hela västvärlden. Hur gick detta till, frågade Tucker Karlsson honom. Presidenten svarade. Det var ett mirakel. Vi hade en helt omöjlig situation att ta i. Vi visste inte vad vi skulle göra, så vi började med att be Gud om visdom. Ni bad till Gud i regeringssammanträdet, utbrast Tucker förvånat. Ja, visst, vi bad flera gånger, och Gud hjälpte oss. Ja, det här kan också hända i Sverige om vi ödmjukar oss och inser vart vi har hamnat. Och Den ledare som kommit närmast det här i Sverige är ju faktiskt Jimmy Åkesson, som förklarar att han vill att Sverige ska vara ett kristet land och uppmanat alla att också be tillsammans med honom för Sverige. I januari 2018 så startade jag bönerörelsen Sverige 7-14 som numera heter Norden 7.14, utifrån orden i Bibeln i Andra Krönikeboken 7.14. Citat. Om mitt folk, som är uppkallat efter mitt namn, ödmjukar sig och ber och söker mitt ansikte och omvänder sig från sina onda vägar, då vill jag höra det från himlen och förlåta deras synd och skaffa läkedom åt deras land. Jag hade en förhoppning om att Åkesson skulle kunna träda fram som en sådan ledare i Sverige som vi har hört i den här intervjun av Tucker Carlsson med presidenten i El Salvador. Och jag tror att det fortfarande är möjligt att det också kan ske i Sverige om vi ber. Men det blev ju inte så i valet 2018, då jag startade den här bönerörelsen, och det beror i första hand på kyrkans ofattbara andliga blindhet och vilsenhet i Sverige. Precis som det står om folket i Nineve i Jonas bok att man inte längre ens kan skilja mellan höger och vänster. Istället för att tacka Gud för Jimmy Åkessons positiva inställning till Gud och kristen tro och välsigna honom och stödja honom på alla tänkbara sätt för detta så attackerade man och förbannade honom istället, i princip. Däremot så hade man inga problem med att öppna armarna och fjäska för islam. Vilket ofattbart, jag vill kalla det vanvettigt självmål. Jag saknar ord. Innan det sker en radikal omvändelse och djupgående förändring inom svensk kristenhet så ser jag ingen förhoppning för Sveriges framtid. Men jag är, som sagt, ändå optimistisk. Den djupa kris vi nu är inne i som nation och som enbart kommer att förvärras dramatiskt om vi inte omvänder oss kan i slutändan leda till ett uppvaknande och en omvändelse om vi ber. Precis som det skedde med den förlorade sonen som ville gå sin egen väg, bort från det trygga fadershuset och till slut hamnade bland svinen. Det står om honom i Lukas evangelium. Då kom han till besinning och sa, Hur många daglönare hos min far har inte mat i överflöd och här håller jag på att dö av svält. Jag vill stå upp och gå till min far och säga till honom, Far, jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Låt mig få bli som en av dina daglönare. Och han stod upp och gick till sin far. Medan han ännu var långt borta fick hans far se honom och förbarmade sig över honom. Fadern skyndade sig emot honom, föll honom om halsen och kysste honom. Sonen sa till honom far jag har syndat mot himlen och inför dig. Jag är inte längre värd att kallas din son. Men fadern sa till sina tjänare. Skynda er och ta fram den bästa dräkten och klä honom i den och sätt en ring på hans hand och skor på hans fötter och hämta den gödda kalven och slaktaren och låt oss äta och vara glada. Till min son var död, men har fått liv igen. Han var förlorad, men är återfunnen och festen började. Kan Sverige förvandlas från svinstia till festlokal? Ja, om vi likt den förlorade sonen kommer till besinning och gör som man gjorde i El Salvador. Att vi ödmjukar oss, ber till Gud om hjälp och sedan omvänder oss från våra egna Vägar. För allsmäktig Gud är ingenting omöjligt. Det är upp till oss att välja. Och det ber jag om att det ska kunna vara möjligt. Jag vill nu återigen avsluta mitt sommartal precis som förra gången med Sebastians sång Vi vänder om. Tack för mig och ha en fortsatt trevlig sommar. Här kommer Vi vänder om. Vi har gått vår egen väg allt för länge. I stolthet föraktat dina ord. Vi har låtit vår få härska.